Tack för idag. Nej. Va? God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. JLCV. Vi är idag. JLCV är det dags för idag. Exakt. Idag står vi med silvertejp igen vid en Volvo. Då kanske ni tänker, ska vi silvertejpa en till Volvo? Det är fel. Det är fel. Däremot ska vi spränga till nu. Fram med bensin och bensin och så. Och vad heter han som är med... Sprängola. Sprängola, ja. Där vill man inte sitta sen när det smäller, va? Nej, det är inte favoritplatsen. Fast okay. Vi sprängde min tjejs bil, så det är ändå... Nu är det din bil. Okej. Okay. Nu är det din tur. Varför då? Det finns ingen logik i det. Nej, idag, damer och herrar, så ska vi... Så tanken är så här. Lukas får väldigt ofta punka på sin bil och då måste han åka till macken, det bergade, det är dyrt som fan. Och han har ingen reservdäck. Nej, men däremot så har han alltid med sig 30 rullar silvertejp där bak. Mm. Och då fick vi tanken, kan man göra ett däck reservdäck av silvertejp? Kan man göra det? Tanken är liksom, kan man klara sig till macken på bara, eller kanske, jag vet inte, hur långt som helst. Vi får ju se. Vi vet inte. Vi vet inte. Kan man ens köra på det? Ja. Vi vet inte. Nej. Tanken är att vi ska liksom ta bort däcket, gummit från fälgen. Mm. Och så göra ett däck av silvertejp runt fälgen. Det kanske låter lite komplicerat, men ni kommer ju fatta när ni ser det. Liksom. Ja. Mm. Ja, och Victor är med då, för det är Victors tjejs bil som sagt. Ja. Så, Det är jävla dumt att baka hit och silvertejpa hela bilen. Vi har ju helanställt Victor nu, så han kommer ni få se väldigt mycket framöver. Ja. Podden ligger kanske ute nu. Ja. Så... Gå, kolla i beskrivningen redan nu om det ligger en en poddlänk där. Vi vet ju inte, antingen kommer den ut idag eller så kommer den ut imorgon, vi vet inte. Men finns det inte så kommer det ligga en länk där nere. Ja, nu kör vi. Hallå allihopa, nu missar du det. Vänta, jag gör en gång till. Okej. Okej, nu kör vi! Det får gå. Nej, tog du. Ja, det här är då en, vad är det för modell? Ser mig med en gång att det är en S70. Ja, nej. Är det? Ja. Det var ju en sån, var det inte en sån jag fick av er? Två nya framdäck då med silvertejp. Ja. För att den är ju framhjulsdriven. Just det. Kanske vi kan burna lite sen. Ja, så nu har vi ju helt enkelt hissat upp. Ni ser ju hur det ser ut här. Vi har helt enkelt ställt dem på bommar. Vi har lossat däcken från fälgen. Så det är ju bara att köra på här. Det är bara köra igång, ja. Det här är ju alltså... Det fanns ju inte tillräckligt med silvertejp på affären där vi köpte silvertejp. Så vi ska ha den här. Bara får fylla ut lite i botten. Exakt, så här. Och så den är ju perfekt för fan. Att vi liksom drar lite runt där så att vi grundar med det här. Sen är det också, det här blir ju bekvämt som fan alltså. För det, kommer ju, det här kommer ju vara som en stötdämpare ungefär. Så sen kanske vi kan montera bort stötdämparen. Ja. Nej fan, det är dum idé. Men det där blev väldigt, det gjorde du jävligt bra alltså. Ja, alltså jag tror 100% det kommer fungera. Ja, det tror jag med. Ja. Det är så här bygger vi på Volvo. Där. Fäst inte någonting. Ja, jag tänker att vi börjar snurra nu. Är du med? Ja. Jag tror att det räcker med ett lager skumgummi faktiskt. Du tror det? Ja. Ja, det ser. Nej. Kanske inte. Tror jag fan inte. Nej, jag vet inte. Ett pådräckligt. Nej, Jonas skärp till det för helvete. Där ja. Ska ju silvertejpa ditt däck nu. Hej, silvertejp då! Silvertejpa om du kan då! Jag repar dig! Kitta, kitta. Jag vill kolla kitta. Och lägger du här och då ska du köra Volvo sen. Ja, du ska köra en Volvo sen. Och börja åka till Biltema och köka Biltema korv. Ja. Oj, oj, oj. Vänta. Om du ska hålla den. Ja, är det ratta full? Så ja, lite tyck. Där va? Fan det. Så ja, bra. Ja, testa! Ja, det går bra. Nej. Det räcker. Nej, försök göra det jämnt du, Kalle. Åh jävlar. Det fungerar fan! Så ja! Bra! Kom nu, kolla nu. Jag har ingen gas. För när jag släpper bromsen, det är då däcket börjar rulla. Hade man tagit gas, då hade det gått fort som fan. Ja. Biltema korv och burnout! Oj,
Det är satisfying. Det funkar så jävla bra. Nu börjar det se riktigt bra ut. Nu börjar det fan se ut som ett riktigt däck. Yeah. Så fint. Kanske. Vi får se. Det är förhoppningsvis räckte det innan det har varit kanske alla dagar. Kolla. Alltså det här kommer ju lätt att köra på. Alltså. Ja, herregud. Det är jävligt stabilt. Han kommer inte ligga på fälgen här alls. Alltså han kommer inte skada fälgen. Nej. Och man kommer nog fan kunna köra hur snabbt som helst. Med den här. Om det är så här att man nu har fått punka. Och du måste göra ett däck av silvertejp, då måste man ju börna lite. Man måste ju testa om det går att börna. Alltså, grejen är att alltid ska man ju börna. Ja. Ifall det skulle hända någonting. För vi är ju Volvo Brothers nu. Ja, det är vi. Då ska du fan börna. Du börnar inte så mycket va, Kalle? Nej, men alltså jag tänkte på onsdag. Hänger du med till Biltema då? De har ju såhär Biltema-körer där. Har du det? Ja, jag ska på. Det kan vi göra. Jag ska på sån bilträff i Ullared också, om du vill följa med. Ja, nej men det är jag lagt på alltså. Ja. Jag kan ju ta den här då. Du har ingen Volvo, Kalle. Jo, du kan. Men jag tycker vi har gjort ett bra jobb alltså. Det har vi tagit lite tid. Men tänk, grabbar, tänk om vi inte hade satt på däcken så här. Du har inte tryckt till någonting emellan va? Nej. Det är jävligt dumt. Jämfört. Det måste vi nog göra va? Jag tänkte det här, det är ju fan luft emellan varandra jävla. Kolla, det sitter ju inte ens. Som det gamla. Du har inte, det är ju inte för. Är det löst? Nej men du har inte tejpat någonting på här, kolla här. Ja, den sitter ju mycket bättre. Ja, du måste ju tejpa den. Jag tejpade kanterna. Det här var inte bra. Det är ju fan slarvat. Det var inte bra. Nej, men det kommer hålla, vet du. Helt säkert på det. Ja, det. Vad tror du, Victor? Nu kör vi. Med handbok! Jävlar! Oh. Om däcket går av, eller däcket, men om silvertejpen går av, då står ju bilen där typ med bara fälgarna. Ja, den funkar ju svinbra. Det är bra. Okej Jonas, vi är redo att testa. Är ni redo? Ja, nu kör vi! Men kolla här, den åker också av. Det är skumgummin. För den sitter ju inte fast i fälgen, den är ju bara på fälgen. Ja, det är alltså klart att det glider. Tejpen har ingen direktkontakt med fälgen. Liksom. Exakt, tejpen har ingen direktkontakt till fälgen. Vi måste ha tejp hela vägen, vi kan inte ha skumgummi. Men vad fan, Lukas. Ja, men den har ju blivit sån nu. Det är en dubbel. Har du fixat dubbel i däcket? Ha? Ja. Har du gjort det här själv? Nu kör vi! Fixat dubbel här, och två gånger också. Ja. De här är inte gratis. Oj, oj, oj! Ja, kör då. Det går. Det funkar. Går det? Nej. Ja, det funkar. Ja. Det känns väldigt mjukt och fint i bilen. Det funkar ju galant. Ja, det funkar ju en bit alltså. 20 tum. Går det? Ja. Nu hörs det som att det åker mitt. Det låter som att det är fälligt här. Vad fan håller vi på med? Ja, det går kanonbra, Kalle. Men oj, kolla här. Ja, det åkte ju av. Nej. Vi skulle inte fixa det bästa däcket någonsin. Vi skulle fixa ett däck ifall man får punka. Det funkar ju. Nej, vad är det här? Ja, så nu räcker det faktiskt här. Ja, vi lyckades inte lika bra den här gången heller. Och om ni undrar varför inte ljudet funkar nu är för att vi fortsatte spela in i slow motion. Och det var ett litet rookie mistake. Men jag vet vad ni tänker, varför tejpar de inte rakt på fälgen? Nej, det var alla jäkligt dumt. Men vi är supertaggade på att prova det här igen. Så får vi 40 000 likes så kommer vi göra det här
en gång till och då kommer vi lyckas, jag lovar. Jag menar, hade det inte varit rätt fräckt att ha typ 10 000 lager silvertejp på fälgen och sen typ köra i 100 km i timmen på en grusväg? Ja, jag tror verkligen det fungerar. Och sen vill jag jättegärna tacka Viktor också för att han ställde upp och var med som vanligt. Det blir nog fler avsnitt med honom. Och sen vill jag bara säga att podden eventuellt ligger uppe. Så kolla beskrivningen om länken ligger där. Annars så kommer han komma under dagen. Och då får ni följa oss på Instagram. För där kommer vi meddela direkt när han är ute. Ja, men om ni vill se 200 avsnitt så klickar ni in på de här. Och prenumerera såklart. Och tryck i ringklockan om ni inte har gjort det så ni får notiser varje gång vi lägger upp någonting. Ja, nej, men vi syns på söndag då. Kram och puss på er alla. Hej då!